Jätteroligt att vara här. Väldigt kort om RISE och var jag jobbar någonstans. Vad detta är för en plats på jorden. Vi är alltså statens tekniska forskningsinstitut. Vi är ungefär 2200 forskare som forskar inom tillämpad forskning. Allt från artificiell intelligens till ventilationsforskning kan man väl säga. Så det är alla möjliga olika typer av områden. Och vi finns i hela landet. Och vår uppgift är att bidra till det svenska innovationssystemet. Så vi ligger under Näringsdepartementet och regeringen har pekat ut digitalisering som en nationell utmaning. Och inom ramen för det arbetet så jobbar vi på RISE med frågor som har med digitalisering och utbildning att göra. Och det är mitt ansvarsområde. Både det som har med tillämpad forskning att göra och vår professionsutbildning. Jag tänkte prata om digital kompetens. Jag tänkte göra det i ett par olika steg. Jag tänkte först titta på just det här. Vad innebär digitaliseringen och digital kompetens ur ett förändringsperspektiv som Peter var inne på? Och sen tänkte jag ge ett antal exempel på hur den förändringen gör och vad den gör och hur den påverkar hur fortbildning och kompetensutveckling och vår egen kunskapshorisont i de här frågorna, liksom hur vi behöver förhålla oss till den helt enkelt. Och avsluta med lite reflektioner. Så det är tanken. Och jag tänkte börja i en bild, ska vi se om jag kan få den här, där. Som jag hittade i somras, eller min mor hittade snarare i Helsingborgs Dagblad på en man som heter Johan Stenqvist. Och Johan, han är min morfars farfar. Han var folkskollärare i Kvidinge 1868. Och hans primära arbetsverktyg i sin skola, det var griffeltavlan som man jobbade med. Och om man förhåller sig till det här som det liksom state of the art teknologi som fanns på den tiden, EdTech 1868, så hade den ju en mängd designutmaningar. Den är ett ganska tungt material. Ur ett formativt perspektiv så lagrar den ju väldigt lite data. Så man måste sudda ofta. Det kan vara så att man råkar lägga armen på den och så liksom har man raderat hårddisken. Det finns helt enkelt ganska mycket som är jobbigt när det kommer till just griffeltavla som high-tech. Johan bodde då granne med Klippans pappersbruk och började nörda loss på vad pappersbruket skulle kunna ha erbjuda skolan. Och efter en mängd iterationer och tester i sin egen klass så hittade Johan på den blå skrivboken som sen kom att bli ett nytt edtech-material i skolan under nästan 100 år. Men det är klart, alltså i början var inte det lätt för Johan att sälja in det här. Va? För om man då befinner sig i en skola med en skolledning som precis har investerat tungt i griffeltavlor. Det är griffeltavlor över att de är sprillans nya. Alla lärare har precis gått i fortbildning i hur man ska jobba med griffeltavlor. Så är man kanske inte supersugen. Va? Alla har lärt sig hur ekorre funkar och apa. Och nej, men att gå in i det här nya, det är ju jätteklurigt. Och det kräver ju liksom att man ställer om processer. Man kanske måste köpa nya saker. Det här förändrar ju också själva infrastrukturen i klassrummet. För helt plötsligt måste man ju ha någonstans där man kan lägga det här bläckdonet. Va? Kriterna och griffeltavlorna och sådär. Det blir ju liksom, det är något annat. Så själva designen på klassrummet kanske man också måste fundera över och tänka till kring hur det där går till. Så det här med att teknik som förs in, vad den kan vara för teknik, förs in i en miljö och förändra processerna i vilket den miljön finns. Det har skolan varit med om under många gånger, många tidsepoker tidigare. Elektrifieringen av skolan var en annan sån där. Och det är precis som Peter är inne på, det är förändringsprocesser. Och en förändringsprocess det innebär att vi som är inne i den här miljön, vi måste förändra på oss. Vi måste göra någonting annat. Vi måste förhålla oss till innehåll och produktion och det vi gör på ett nytt och annat sätt. Och när man gör det så tar det lång tid ofta. När vi gick ifrån vattenkraftstiden i industrin till elkraftstiden så tog det flera decennier av innovation och utveckling när man kom på hur man kunde optimera fabriker. För när man
var i den här världen med vattenkraft, då var man ju tvungen att dra spännrämmar ifrån energin till där man hade själva maskinen som skulle jobba. Va? Medan i elfabriken, där kan man ju ha elsladdar och motorer som är jättesmå så. Men det var inte något man kom på bara på en gång, utan det tog lång tid, flera decennier av utveckling. Och det är samma sak med digitaliseringen. Vi har ju hållit på att digitalisera skola och utbildning som Kristina var inne på. I decennier. Och det är fortfarande så att vi står inför att fundera över vad innebär detta och så vidare. Och det beror just på att det är ett förändringsprojekt. Och det där stämmer lite grann till eftertanke kring liksom, vad är det egentligen vi ska utbilda människor i när det kommer till digital kompetens? Vad kan det betyda för någonting? Och jag tänkte ge ett antal exempel på hur saker som vi kanske tar för givet idag eller har tagit för givet helt plötsligt ställs på ända som en konsekvens av de här, så att säga, förändrade digitala förutsättningarna. Och så kommer vi tillbaka till digital kompetens i ett senare skede. Peter var ju inne på den nationella digitaliseringsstrategin. Och den pratar just om det där med liksom hög digital kompetens, kunskapsutveckling, likvärdighet. Men just tanken på att det är ett rörligt mål tycker jag är riktigt viktigt att accentuera. Och man kan se en liten indikation på det i det som vi också hört kring just vad gäller påverkan på samhället. Va? För påverkan på samhället, ja, det innebär att samhället förändras och det gör också tekniken. Och det innebär att den, så att säga, kunskap man behöver för att kunna förstå på vilket sätt digitaliseringen påverkar samhället, det är inte samma idag som det var igår och det är inte samma imorgon som det var idag. Och med en ganska så accelererad digital förändringsprocess så innebär det att vi som jobbar med utbildning behöver också fundera över hur gör vi för att bygga, så att säga, metoder och modeller för att möta den här föränderligheten. Vi har också fört in det här med programmering. Och det har varit en gäng diskussioner om liksom hur hänger programmeringen ihop med den digitala kompetensen och så. Den här texten som Skolverket skrev, den tycker jag ramar in det här ganska väl. Den sätter just fokus på hur programmeringen är en del av någonting som är betydligt större och hur man kan se det begreppet just som en del av den digitala kompetensen och hur man kan jobba med det. Och just vad gäller programmering så är ju i princip alla våra interaktioner idag som vi jobbar med eller gör eller hanterar i våran vardag, det är, så att säga, programmerade interaktioner på något sätt. Det är, när jag använder klicken här så är det en digital process som någon har programmerat. För att ni ska kunna se detta är programmerat. För de som tittar på kameran så är det programmerat och så vidare. Så det är enormt mycket runt omkring oss som är programmerat. Och de här programmerade miljöerna, processerna, tjänsterna, produkterna, hur de funkar och hur vi relaterar till dem, både som individ och samhälle, det är något av det som jag tror den digitala kompetensen behöver, så att säga, förhålla sig till på ett ordentligt och konkret sätt. Så vad kan det då vara för någonting? Ja, jag som gammal statsvetare så är samhällskontrakt kanske något av mina mest favoritämnen. Det här är Magna Carta, England. En överenskommelse mellan kungen och de som bodde i England just då. Vad det innebär, jag skyddar er, ni ger mig skatt och så vidare. Fast på lite fler ord. Och det här spelreglerna, om vi använder det ordet, för hur individens relation till staten ser ut, de har vi ju idag också i lagstiftning. Och vi har haft massor av olika lagstiftning genom åren som förändras i takt med att samhället utvecklas. I den enda av Sverige där jag bor så hade vi ju Västgötabalken för många år sedan. Jag ska vara glada att vi inte har den idag, för där fick man böta olika beroende. Om man gick och mördade någon så fick man, så att säga, det var böter på mordom. Och det började med. Och man fick liksom böta mindre om det var en gotlänning än en västgöte. Och kvinnor var ännu mindre och sådär, va. Så det var ett helt annat synsätt på liksom spelreglerna. Och gradvis i takt med att våra normer och värden i samhället förändras, förändrar vi spelreglerna. Det som är intressant idag, det är att de här spelreglerna blir annorlunda med hjälp av digitaliseringen. Och ett sånt tydligt exempel är att nästan alla spelregler som vi står inför, de är ju geografiskt bundna. Så geografin är i grunden det som, så att säga, definierar eller ramar in
på vilket sätt de här reglerna gestaltas. Vad jag får göra här i Sverige är annorlunda än vad man får göra i Danmark, eller i Kina, eller Indien, eller USA. Och vad jag får göra här i Stockholm är annorlunda än Göteborg, eftersom vi faktiskt har kommunalt självstyre och kommunallag som gör saker, och landstingen har sjukvården. Och just på temat sjukvård så har jag en sån här beef med min sjukvård i Västra Götalandsregionen. Vi har en vårdcentral precis där jag bor, som har ett sånt där enastående briljant kösystem där man får liksom, om barnen är sjuka, gå och ställa sig i kö för att vara i kö för att ta en nummerlapp, så att man får en nummerlapp så att man har en chans att träffa läkaren innan nummerlapparna är slut och läkarplatserna är slut, så får man gå dit dagen efter. Ni är med på sån här enastående bra system. Och det gör ju det här på morgonen att man inte är superpepp på att gå till vårdcentralen med barnen när de är snoriga och sådär, va? Så man är gärna hemma istället. Och så dyker det upp en massa sådana här tjänster helt plötsligt här om året. Kry och Min doktor och vad de heter. Som helt plötsligt gör att jag kan vara hemma och ta emot den här. Eller ha vården hemma. Och jag kan med hjälp av apotekstjänster få mina mediciner hemkörda helt plötsligt. Så det förändrar ju så att säga spelreglerna för interaktionen med sjukvården. Men de här tjänsterna, de är inte tillhörandes Västra Götalandsregionen. Utan geografiskt sett så får jag ju tjänsten någon annanstans ifrån. Och min app struntar ju om var jag är någonstans. Så geografin helt plötsligt, när tjänsterna är produceras enligt en närhetsprincip som inte är geografiskt utan närhet i relation till tjänsten, så förändras ju så att säga förutsättningarna för vad samhället tillhandahåller, hur samhället tillhandahåller saker och ting. Skolan är i det här fallet inget undantag. Vi har en mängder av märkliga exempel på det här, va? Där vi bygger system, lokalt tekniska system, som sen liksom hundratals skolhuvudmän själva hittar på att bygga. När man antagligen hade kunnat ha system idag som löser utmaningen för hela landet. Och inte nödvändigtvis behöver bygga det 1000 gånger och betala för det alla de där gångerna också. Men den digitala kompetensen förändras ju i det här sammanhanget i relation till min syn på de här tjänsterna och hur de funkar. Och vad är det att vara, liksom, vad får jag för min skatt och hur går det där till och så vidare. Det komplicerar det hela när geografin inte längre är lika viktig, men våra spelregler, gamla spelregler är kvar. Ett annat gränsdragningsutmaning, det är ju att internet liksom inte riktigt känner gränser. Men att stater gärna vill ha gränser för att ha kontroll över sina medborgare. Som exempelvis i Turkiet, där man nu registrerar statsanställdas lösenord till sina sociala mediekonton för att kunna ha koll på dem som arbetsgivare. Känns det fräscht? Hade ni velat ha er rektor eller förvaltningschef kommer och säger: hör du Bengtsson, det är dags att lämna in dina lösenord igen. Nej, det är väl inte så kul. Och det här ser vi ju exempel på runt om i världen där internet på olika sätt begränsas för att de nationella spelreglerna är annorlunda, men internet är globalt. Man kan idag knappt säga att man kan ha tillgång till grundläggande mänskliga rättigheter utan att ha tillgång till internet. Det är ju, i en digitaliserad skola så som den vi bygger i Sverige, så blir ju frågan om man kan anses ha rätten till utbildning intressant. Om man inte har tillgång till internet, kan man då anses ha rätt till utbildning i Sverige idag? Om man inte har rätt till tillgång till internet, har man tillgång till kultur eller åsiktsfrihet eller föreningsfrihet? Ja, i princip har man inte det idag. Internet har kommit att bli en så central och viktig del av vår grundläggande vardag och infrastruktur i samhället. En del av den digitala kompetensen som vi rör oss vid ganska mycket ofta, det handlar ju om det där med integritet och säkerhet och vad jag tycker är okej att andra gör med min data. Och hur jag vet vad andra gör med min data eller information om mig eller var jag befinner mig eller hur jag gör och så vidare. Och det finns ju en massa av exempel på när det här liksom går över gränsen till det obehagliga. Ett sånt exempel, det är ju den typen av teknologier som man kan använda idag för att i realtid övervaka människor på ett alldeles enastående tydligt sätt. Det finns flera exempel på polisiära verksamheter och andra typer av verksamheter som kan realtidsövervaka med hjälp av videoövervakningskamerasystem till exempel i
Kina eller i England eller på andra ställen. Och där man kan veta vem som rör sig i kameran och följa personen mellan kameror. Så att man hela tiden kan ha koll på en individ. Utan att personen själv såklart nödvändigtvis har särskilt mycket koll på det. Samma teknologi att ha koll på och veta vem som är och hur och sådär. Den kan ju också kännas lite nice och sådär. Som i exemplet med Amazon Look-kamera. Det är en internetuppkopplad kamera som är tänkt att ha i sovrummet. Som har koll på ens garderob. Så att jag kan liksom fota mig själv på morgonen. Och så kan jag se vad hade jag på mig dagen innan och dagen före det. Och jämföra kläder. Och jag kan få shoppingråd för att synka och matcha min garderob och sådär. Jag kan ju ha videokonferenssamtal. Och jag kan köpa kläder direkt med hjälp av kameran och appen i sovrummet medan jag står där. Just i mitt fall kanske det här är en ganska onödig tjänst med tanke på att jag typ alltid ser ut så här. Så den hade väl tyckt att jag var rätt boring. Men för ganska många så kan jag tänka mig att just den här digitala kameran hade känts som en ganska så schysst produkt att ha. Fast den egentligen gör ganska likartade saker som en sån här kamera gör. Så det är ju användarscenariet, alltså inte tekniken i sig självt, utan hur vi använder den här tekniken och till vilket syfte vi använder den och under vilka lagar och regler vi använder den som helt plötsligt blir viktiga. Och utan någon kännedom om själva tekniken, alltså en viss typ av teknisk kännedom behöver man kunna ha för att kunna ställa sig frågan liksom, är det här bra och är det här bra eller är det dåligt och hur förhåller jag mig till det här och vad är rimligt ur ett samhällsperspektiv, vad är en bra utveckling och inte? Vad går gränserna för vad jag tycker är okej? Vad skulle juridiskt vara okej? Vad är spelreglerna vi kan tänkas vilja komma överens om i vårt samhälle? Känner ni igen varifrån bilden är tagen? Almedalen, ja. Det här är, tror jag, 1981 eller 82. Olof Palme håller tal i Almedalen. När vi pratar om platser som till exempel det offentliga rummet så är det lätt att tänka på den här typen av sammanhang. Torg, gata, politiker pratar, det är inför ett val, det pågår en samhällsdiskussion och så vidare. Det offentliga rummet definieras som den här platsen där svensk lagstiftning och offentlighetsprincip råder och där vi kan umgås och interagera med varandra på olika sätt. Den här platsen finns ju kvar och talen hålls fortfarande på den här platsen. Så det är inte det att den här platsen har försvunnit ur våra samhälle och vår kultur. Men däremot så har en stor del av vikten av den här platsen kommit att ersättas av andra platser där samhällssamtalet pågår idag. Och det är intressant att reflektera över. Vad är spelreglerna på den här platsen jämfört med den här platsen? Vem sätter upp dem? Vem är det som bestämmer vilka normer och värden som gäller i en digital offentlig plats inom citationstecken? Och vem är det som bestämmer vilka normer och värden som gäller på den här platsen? Ja, de är ju idag inte de samma. Kvaliteterna i en plats som Facebook ska man inte underskatta på något sätt. Det pågår ju och är möjligt att ha samtal om samhället på en plats som Facebook på sätt som aldrig har varit möjliga tidigare. Och själv så har jag kommit erfara det genom att jag för några år sedan startade Facebookgruppen Digital samhällskunskap där vi tillsammans diskuterar just precis de här frågorna. Och den typen av sammankomst att 6000 människor som inte känner varandra kan ha ett löpande samtal och sådana här frågor, det är ju en rätt enastående bedrift får man ändå säga, av oss alla och av tekniken. Den gör ju att vi inte behöver hänga på en fysisk plats hela tiden på det sätt som vi behövde då, utan vi kan ha ett pågående samtal som givetvis har kvaliteter som är alldeles fantastiskt bra. Samtidigt så är det samtalet begränsat av de regler som i det här fallet Facebook har. Det är ju deras normer och värden i deras regelverk som dikterar
om jag får göra något eller inte. Det var hyggligt lätt för mig att sätta upp en grupp kring digital samhällskunskap, men för min vän som satte upp en grupp om amningsrådgivning så var det betydligt mycket svårare, eftersom många bilder som hon ville visa i den gruppen inte gick att visa utan att de blir nedplockade av Facebook, som har ett regelverk som är annorlunda än det regelverket som vi för våra öppna offentliga samtal i Sverige har. Så när det kommer till digital kompetens så handlar det inte bara idag om vad man läser, utan det handlar ju om relationen till den plats i vilket man läser någonting. Det är hur den platsen är programmerad, spelreglerna och sammanhanget för den platsen som spelar roll, precis som innehållet spelar roll. Hur kommer det sig att jag ser den här informationen till att börja med? Varför, vem är det som vill det? Hur går det till? Och så vidare. Det blir också en del av den digitala kompetensen. En annan sån här stor utmaning när det kommer till skolan och det digitala tillvaron, det är att mycket av skolans processer inte längre går till på det här viset. En gång i tiden så var jag ansvarig för gymnasieantagningen i Göteborgsregionen under några år och byggde gymnasieantagningssystem som jag förstår nu också ska användas här i Stockholmsregionen, vilket är extra roligt. Och på den tiden som jag jobbade med det här så hade vi ju då lämnat kartotekstillvaron. Men före det system som jag använde, då använde man kartotek för att sortera betyg och platser och gymnasieskolor. Så att alla elever hamnade på rätt ställe. Men i takt med att systemen och regionen ökade och vi fick 12 000 elever, så att göra det pusslet i kartotek, det är rätt så bökigt. Så ett IT-stöd är ju bra, och i Göteborgsregionen där jag jobbade så var vi tidigt ute med ett gemensamt sånt här stöd. Och när jag kom in i bilden då var det dags att pensionera det här systemet, så vi höll på att bygga ett nytt, men vi använde fortfarande det gamla systemet. Anders, som var en fantastiskt fin programmerare och systemutvecklare, han höll på där inför en antagning som jag jobbade med och pilla och greja och testa i systemet så att allting funkade och var bra. Och en dag så kommer han till mig och säger, du, är det meningen att alla de här, vad de nu var, 16-17 klarinettisterna ska läsa i samma klass i Härryda? Det blir ju liksom inga klarinettister i någon annan orkester i hela regionen. Och den här orkestern kommer ju ha väldigt många klarinettister. Ja, det låter ju väldigt konstigt, tyckte jag. Så vi började efterforska och undersöka vad det här kunde bero på. Och det visade ju sig att det var en liten bugg i systemet som man fick ändra på. Och när man gjorde det, då blev det ju en tripp-trapp-trull-effekt. För det var elever som skulle vara någonstans och sen fick det hamna på någon annanstans. Och så, så cirkulerade runt kanske 300-500 elever som fick nya platser. Som en konsekvens av den här lilla buggen. Det var en himla tur att vi upptäckte den så tidigt. Men ett skäl till att jag kunde upptäcka den här, det var ju för att jag så att säga var nära datan. Att jag hade att kunde öppna huven och titta. Det är ju ett myndighetsbeslut gymnasieantagningen går till. Politiker som fattade beslutet, men självklart sitter ju inte de och kolla buggarna, utan det sker någon form av tillitsprocess där, va? Och det gör ju att om man går tillbaka till det där med den digitala kompetensen, vissa saker som kan ske som har med digitalt system att göra, det kanske jag knappt är medveten om. Men jag behöver ändå kunna ha en rätt att kunna titta eller efterfråga eller så i många sammanhang där vi idag inte riktigt har praktik och verktyg för det. Datan överhuvudtaget som vi digitaliserar och tar bort ifrån det här systemet och för in i det här andra typen av system, den blir allt mer värdefull i takt med att vi kan förstå och använda den på nya sätt. Cathy O'Neills föredrag här på morgonen om hur vi jobbar med data sätts ju i det här sammanhanget i verkligen skarpt ljus. För mer och mer data och mer system används också för att förstå utbildningslandskapets olika processer och sammanhang. Och om man bara gör en liten utvikning på det temat så kan man säga att just vad gäller skola så är det intressant, för hela debatten om skola handlar egentligen om en ganska låg mätfrekvens där vi mäter betyg och nationella prov och så. Men alltså vi börjar få tekniska system som kan i vissa ämnen mäta i princip hela tiden. Och man kan fundera över liksom, vad är värdet av utbildning och system? Är det i den som äger datan och kunskapen om utbildningssystemet, eller är det den som tillhandahåller lärarna och skollokalerna? Och vi håller på att se en utveckling där som stämmer till eftertanke. Vad gäller den digitala kompetensen ur ett lärarperspektiv så blir ju kunskapen om vad data innebär för samhället helt plötsligt mycket viktigare.
Vi behöver kunna förstå och ställa frågor om data, titta på data, veta vad en databas är och så vidare i högre grad än tidigare. Data kommer ju också förändra andra förutsättningar för utbildningssektorn. Den digitala kompetensen just nu, den handlar ju om mjukvara och om datorer i klassrummet och sådär. Men jag kan tänka mig för de som jobbar i skolan och administrativa system så kommer vi inom en 10-15 års period hamna i intressanta samtal om hur går det till med skolskjuts i autonoma fordon till exempel. Det här fordonet ni ser här, Einride, det är ett svenskt företag som planerar att testköra självkörande godstransporter på E6 från Göteborg till Halmstad om 1,5 år och har fått provtillstånd för att göra det. Och den har som ni ser inte överhuvudtaget någon möjlighet att ha en förare i sig alls. Men utvecklingen på det här området går ju jättefort och skolan kommer stå inför en massa roliga och spännande utmaningar när det börjar säljas småfordon för de allra minsta barnen och sådär kan jag tänka mig. Ja, det låter lite spännande, men jag skulle inte alls vara förvånad om det dyker upp. På temat liksom, vem bestämmer över algoritmer och sammanhang och sånt där, så dök den här videon upp häromdagen bara. Det är Boston Dynamics som släppte en ny video på sin senaste Atlas-robot. Och man har kommit ganska långt som ni ser i vad man kan göra med en humanoid robot. Rätt fascinerande. Och det här är ju taget i ett labb och det är ju en robot som är jättedyr och inte finns överallt. Men det stämmer ändå till eftertanke. Det är det som är möjligt idag. Ett annat dataexempel som är intressant, det är liksom vad vi tycker om datan i linje med de här kamerorna. Så vad vi ser här, det är ett foto på en kinesisk app som visar en siffra där. Och den där siffran är hämtad ifrån ett ratingsystem som man håller på att betatesta just nu i Kina. Men det ska bli obligatoriskt, om jag inte minns, från 2021 eller 2022. Tanken med det här systemet är att data om en själv samlas och aggregeras i den här typen av apptjänster. Så saker och ting som man gör som så att säga är bra för samhället och den kinesiska staten, håller sina lån och får bra betyg och får vitsord ifrån chefen, vad det nu kan vara, det gör att man får högre poäng i systemet. Går man däremot på en dissidentmarsch eller har fel kompisar, umgås i konstiga kretsar, kommer för sent eller vad det är, då sjunker poängsystemet. Det gick ett Black Mirror-avsnitt som handlade om det här, men det finns ju på riktigt redan i Kina. Och vad som är intressant är att folk som är med i den här betatestningen, de har börjat sätta sitt nummer som en del av sin WeChat-profil. Kolla, jag är en 670-poängare eller sådär. Och det stämmer lite grann till eftertanke vad det innebär för ett samhälle när vi använder data på det här sättet. Vad händer när jag åker till ett land som använder data på det här sättet? Hur förhåller jag mig till det då? Vad innebär det? Vad innebär det här i relation till samhällskunskap och digital kompetens? Vad innebär det för att förstå varför människor fattar vilket beslut i en digitaliserad auktoritär stat? Samtidigt är det lite spännande för vi håller på med det här själva. När man åker taxi och ratar varandra hit och dit. I det här fallet så är ju inte staten inblandad utan det är ju någonting jag gör för att få en bättre tjänst och sådär. Men datan används ju likväl, men i det här fallet kommersiell produkt för att göra den bättre. Och man kan fundera över, ja, men här kanske den kinesiska staten vill göra staten bättre. Och här vill företaget göra företaget bättre och så. Vi kom in på en mängd intressanta frågor som har att göra med människan, staten, relationen till företag, relationen till liksom vad vi, hur vi bygger ett modernt, framväxande, digitaliserat samhälle.
Alla de här frågorna och att kunna börja få känning på dem och veta om att de finns och så, de är för mig en viktig del av det som är framväxande digital kompetens idag. Det är inte bara de sakerna som jag tror många i det här rummet redan är bekanta och känner för, som handlar om mycket av det som Peter pratar om, men det handlar om att förstå och se vårt samhälle med glasögon som förstår hur just förutsättningarna för samhället förändras som en konsekvens av digitaliseringen. Och lite krasst, om man ska bara spetsa ner det i en mening, så kan man ju säga det att teknologi och samhälle, det utvecklas hela tiden. Och det måste ju också skolan göra. Och det innebär ju också att den kompetens och kunskap som våra lärare har för att bedriva undervisning, alldeles oavsett var i skolan de befinner sig, den behöver ju vara i takt med den tiden. Och då behöver våra system för att kunna producera den kunskapen kunna möta den förändringstakt som samhället står inför. Klurigare än så är det egentligen inte. Hur man gör det i praktiken är ju betydligt mer utmanande. För egen del så har jag två platser som jag försöker att sprida kunskap i. Det är digital samhällskunskap och det andra det är podden som jag och Anders gör som heter Digital samtal. Men med det så tackar jag så mycket för mig för den här halvtimmen. Det är ju alltid oerhört spännande att lyssna på dig när man hör dig prata och prata digital kompetens. Man inser ju att det finns många frågor som man kan ställa sig kring vår digitala verklighet. Jag är helt hundra på att det finns massor med frågor ute i publiken. Men de får hugga dig på lunchen. Det får de. Jag är kvar här båda dagarna. Du är här kvar båda dagarna och han är här hela dagen. Och Carl svarar på alla frågor. Så är det. Jag kan ju också säga att jag pratar imorgon också, men då pratar jag om helt andra saker. Bara för att göra det lätt. Skönt, va? Pratar du helt andra saker? Du pratar väl om... Lite om skolan och teknik, exakt. Men om annat innehåll. Men